Inte. Va? Är det bara datorer här, va? Ja. Och springer ut härifrån. Ja, vi ska leta efter kills, ja. Skiter vad det här springer. Ja, du är där borta. Det är inte dåligt. Kills. Jag har 3 kills och du fick några kills också. Vi har 3 kills och vi har sammanlagt 6 kills. Så du måste också ha fått 3 kills. Ja. Inte längre. Hans kompis vart förbannad, se. Dödade min vän. Långt fram där. Ja. Fick du? Ja. Jag är inte bara 3 kills för längre. Nej. Jag har 7. Måste jag komma kapplet med kills? En stor fight här. Du vann. Ja. Nej, det lag finns inte i denna situation. Men ja, just det, hennes ability som gör att vet medaljer som gör att man ser alla i närheten. Den är bra faktiskt. Ja. Det är bra. Det är typ det är bäst. Se saker. Ja. Vad gjorde Dr. Dooms då? Dödar du någon så får du mer healing. Är det så här med honom? Ja, men det är skitsamma. Ja. Den är helt okej, men jag tycker inte om Mysterious. Nej. För den blir nog osynlig då. Vi kan försöka ta Loot Island när den kommer. Vi har en quest på den, tror jag. Ja. Vi kan ta dropp här borta. Ja. Sen kan vi försöka åka ner här i bunkern också. Det är långt kvar där. Nej, jag skojar. Den närheten i alla fall. Ja. Vi tar droppet så tar vi den. Ja. Sen är vi klar med bunkern när det räcker till Loot Island här. Vill du ha pistolen? Ja, den dubbel. Tycker inte om han. Jo, den är väl helt okej. Men jag har ganska bra loot. Reboota. Nej, jävlar. Oh shit. Du skär dem med dem. Va? Du skär dem med dem.
Ja, de är två. Jag dödade en med medalj. Är de kvar på dig? Ja, kommer till också. Kommer stormer också så. Jag tror det är ganska chill. Det är bara någon här, en här. Fan, jag hade så många bra saker på mig. Vad vill du jag ska ta med? Jag tar guld i alla fall. Vilken? Assault rifle då, pistol. En kan jag bara ta med. Assault rifle. Det finns en bunker i mitten av allt. Oh, vi fick Doom Island! Vad är det för någonting då? Ja, alltså... Det är 5% chans att man får en. Ja. Oh. Och så kan man bli som... Istället för Thanos kunde man ju bli förut. Ja. Oh. Och så nu kan man bli Dr. Doom. Hur blir man där? Man claimar den. Hur gör man det? Ja, man går dit och typ claimar den. Alltså det är free win om vi får den. Man har 1000 HP då. Kommer jag då? Blir båda dom? Ja. Bara en av oss. Ja. Men vi ska bli andra va? Ja. Jag vill säga någon blir det. Jag vet inte vem som blir om du är här inne. Testa att stå utanför. Nu kommer jag allihop här. Ja, men gå utanför cirkeln. Varför? Annars kanske du blir den. Du vill inte att jag blir. Nej. Och nu händer det. Nu händer det. Oh shit. Dödade dem, ja det gjorde du.
Nej, det gjorde jag inte. Jag ska kolla vad stor det är. Ja. Har han bra krafter eller? Ja. Jävlar. Jag tog upp medaljen, Emma Frost medalj. Ja, det är bra. Du hoppar jättelångt. Knock. Nej, oh. Det här är för is, alltså. Läste på Facebook att de hatar den där grejen i alla fall. Kolla. Boom. Sen. Död. Se till om du hittar någon arsenal. Ja. Aj, de så här späckar på mig nu. Ja, man behöver inte bli för orolig att man ska dö med Sandwich Walker. Kanske vinner du då. Oh shit, man taggar fan mig mycket. Jag har varit låg. Jag kan inte hila heller. Fick du båda? Jo. No. Kan... Hallå, finns det chugs här nere? Jag vet inte. Oh, det här var det jag ville ha. Hallå, vänta. Kan du testa att ta flogar i fissen här? På mig. Som jag healar. Åh, jag healar. Det är bra. Åh. Oh. Tog den slut. Ja, fortsätt heala. Vi har 20 kills. Jag fick egentligen mina vantar. Ja. Fick två. Ja, de dog ganska hårt. Se till om du hittar sådana flowbear till då. Så tar jag den på mig. Det är bara två kvar. Ja, ett lag. Och så har den där scanner-grejen också. Så någonstans bör den finnas. Här är de. Ser du dem? Ja, de åker ut stormen. Taggar 25. Jagar de. Yeah. Oj, jag vart låg. Det är han. Ja.